Marcus, kan du inte berätta lite om dig själv? Marcus Gärd, 18 år. Spelat fotboll sedan jag var 4,5. Och mer finns det att säga. När du började spela, berättade du precis, men var började du spela? Målvakt direkt, när jag var 4,5. Jag tänkte kanske mer på vilken klubb du började. Jaha, jag har spelat i IFK sen jag startade fotbollskarriären. Du är målvakt. Vad anser du kännetecknar en bra målvakt? Det är ju snacket, att styra sina medspelare. Samtidigt som det gäller att vara bra i luften, ha reflexerna och så med på friläggen. Det är hela paketet. Vilket av det hela paketet är dina starka egenskaper? Reflexspelet skulle jag säga är mitt bästa. Vad har du då som du behöver bli bättre på? Luftspelet. Är det här din första säsong i seniorsammanhang? Nej, jag har bänkat massa år. Men förra säsongen fick jag hoppa in och så spelade de 6 avslutade matcherna. Så andra året blev väl då. Hur ser du på utmaningen nu? Ni är nykomlingar och ni ska spela Division 1. Hur känns det? Jag tror vi kan ta alla lag. Spelar vi vårt spel så kan vi utmana alla. För er unga spelare, hur mycket utvecklande blir det att spela med äldre? Det är väldigt utvecklande. Det ställs krav direkt jämfört med ett juniorlag. Men kanske det är flams i omklädningsrummet. Här förstår man direkt att det är allvar. När man kommer ner och möter jämnåriga, hur märks er rutin från seniorsammanhang? Det märks väl kanske för mycket ibland. Man ställer krav som man kanske inte ska göra på sina medspelare där. Men samtidigt så kan jag kanske ta med det jag har lärt mig A-laget för dem i juniorlaget. Skälet att vi är här idag är den årliga talangmatchen i november. Vad vet du om morgondagens stjärna? Inget mer än att jag läste om i tidningen förra året när Oddevall fick med 2 spelare, tror jag. Kallberg och Andreas Johansson. Har du satt upp några individuella mål för den här säsongen? Ja, jag ska spela i mina mål. Och avslutningsvis, vad ser du dig själv om 5 år? Om 5 år, jag ska vara proffs någonstans.